Vilken typ av industrier skulle ni säga har mest nytta av BK Techs bioenergianläggningar? Eh, typ av industri? Det är egentligen all producerande industri som behöver värme som media för att producera sin produkt. Eh, vi har en stor bransch, det är ju livsmedel som står inför en, en jätteutmaning att bli eh, fossilfri. Det är tryck från konsumenterna. Eh, Ungdomen idag som är 15-20, 25-30, är mycket mer medvetna om vad man köper för livsmedel och ställer krav på att det ska vara fossilfritt tillverkat. Så här, livsmedelsindustrin har en jätteutmaning med att snabbt ställa om till ett fossilfritt bränsle då för den här värmen, eller långan eller hetvatten vatten som man använder som media. Så Ja, med flera andra industrier eller branscher utöver det. Cellplasttillverkningen inom byggsidan. Mm. Eh, när man bygger hus ställer man idag krav på eh, se hur, att det ska släppa ut ett, eller temperaturhöjningen ska vara 1,5 grad till exempel till 2030. Då ska man köpa ett hus utifrån att komponenterna får inte påverka byggnaden mer, eller temperaturen mer. Och då ställer det krav på de som levererar byggprodukterna att de måste ju vara fossilfria, för annars så klarar man inte det. Så helt enkelt kan man ju säga att slutprodukter måste, hela kedjan bakåt, vara ja. fossilfria? Liksom. Så det, det är alla branscher som står inför mm. den här utmaningen.